Ja, men då sitter vi här med den första finalisten i damklassen, Jacqueline Kabaevad. Hur känns det till att börja med? Väldigt kul. Gjorde en bra semifinal, så jag är väldigt nöjd. Och berätta här, vad blev 10-2, 10-7 mot Rosenqvist? Varför blev det så stora siffror ändå? Jag tyckte jag spelade väldigt bra. Gav henne liksom inte chansen, släppte inte in henne riktigt. Jag släppte liksom på mer, slappnade av mer än i tiebreak, i gruppspelet liksom. Så det var skönt. Men visste du hur hon, har ni mötts många gånger innan, och hon var ju obesegrad innan hon gick in och mötte dig här? Alltså vi tränade faktiskt en timme i morse här, och oj, så spelade vi typ tiebreak faktiskt. Så jag hade lite koll på henne. Hur gick det tiebreaket, undrar man ju. Jag vann 11-9 då. Ja, det är bra. Då kanske vi satte din taktik redan där. Berätta här, hur är det att spela Super Tiebreak och första 10, och det går väldigt fort och det svänger mycket? Ja, det gäller ju att vara med direkt. Jag brukar vara lite seg i starten vanligtvis i matcher, så det är bra träning för mig att vara med direkt liksom. Du som reser runt mycket annars och tävlar ute på Future-touren, hur mycket saknar man det nu när det är som det är? Ser man det positiva i att man kan vara med och träna och få lite mer sån tid, eller är saknaden verkligen jättestor? Alltså i början tyckte jag att det kan vara lite skönt med ett lite längre break, för att man får ju aldrig riktigt vara hemma och slipa länge liksom. Det är alltid att man ska bara träna lite och sen ut direkt. Så det var skönt att man kan vara hemma lite mer och slipa mer på detaljer. Fast kanske inte så här länge. Men ja, man börjar sakna det mycket nu. Men den här backhanden, kan den bli bättre eller? Ja, det kan alltid bli bättre. Ja, det är bra. Bara innan vi går vidare till nästa fråga här. Är det Sveriges bästa backhand på damsidan? Det har varit diskussioner om det i... Ja, framförallt på Instagram. Alltså det skulle vara kul om det var så, för att det har alltid varit min svaghet. Ja, vi tycker den var jättefin. Men du, on-court coaching är tillåten här, och det har inte du utnyttjat ännu. Finns det någon situation i någon match där man känner att man skulle vilja utnyttja det? Ja, alltså jag och Linus har sagt att jag ska köra själv här, för att jag vill bara köra på liksom. Mm. Och inte tänka för mycket som man kan göra. Bara kör på, slappna av, se hur det går liksom. Då får vi se Jacqueline spela själv även i finalen då, som mot Cornelia eller Alexandra. Har du någon favorit eller någon som du hellre möter? Nej, det spelar ingen roll. Jag gillar dem båda väldigt mycket. Så. Ja, det är bra. Härligt. Kärlek i TP Tennismagasinet Open. Lycka till, Jacqueline. Tack. Tack.